not about är det ingenting. Nej, så kommer den här roten nu så blir det mer och mer och mer och mer intensivare. Ja, det pulserar. Ah, that was freaked out. Welcome to the abandoned house. Är det amerikanska vänner då? Nej, Malmö. Man skriver på engelska, så skriver på engelska och så svarar på engelska. Så det här sitter också. Ja. Det är någonting här i mitten. Ja, men när du kollerar så jag kan inte fokusera på det. Nej. Pulserar. Om man då säger, är det el? Då har jag köpt att dra upp i taket där kanske. Det ligger el och... och vatten och typ av vattenledningar. Men här i mitten i rum. Ingen logik. Ingen logik alls det. Flash som springer. Och så vänd på också nu. Det går. Det gillar vi. Ja. Alltså den pulserar ju. Ja, det är det. För det har varit konstant. Precis som kameran. Ja, kameran pulserar också. Är det el så är det konstant. Ja. Hela tiden samma. Men så att den pulserar så här. Det är inte normalt. Ja, det är precis. Du är rätt på det, Jonte. Här är ju någonting. Man bara förklarar att om det hade varit el i huset och man lägger det till elkälla, då lyser det konstant. Då lyser det som man säger, alltså, då blinkar inte ens. Då är det ett fast sken. Och det är det som är när vi håller den mitt i rummet, så varför den pulserar det. Så folk förstår vad den registrerar. Det är bara. Ja. Ja, det... Sluta det. Det börjar igen. Jag tar upp den en gång till på taket. Jag filmar typ där. Där slutar den. Och så går vi ner. Så börjar den. Och så börjar den också. Ja. Tack så mycket. Alltså, det blir fina klipp jag kan göra på detta sen. Skojar det? Vad fan vet du. Jag kan visa det också. Avsluta. Ja, men då har jag redan tagit bild på. Ah. As you with a thermal imaging camera. Ja, jag har ju ett sånt program där hemma kan ta hela den här filen jag gör. Ja. Och så kan jag klippa ut en massa småklipp från den. Fan vad bra. Några highlights. Du ska få den bilden med hans bröd. Är det fel i källan så går vi ut. Avsluta med den. Har du en sån clickbait? Så är det en sån. Ja, den pulserar upp. Är det okej att vi är i källa så får du jättegärna gå upp till gult eller orange. Kan du göra det en gång? Jäklar. Ja, det är det som är så bra när man svarar. Svarar direkt. Då är det okej att vi är i alla fall. Ja. Är det en man? Ja. Är det en kvinna? Ja, det var nu en man. Då är det en man. Dog du här nere i källaren? Om du dog i källaren så kan du gå upp lite på mätaren. Dog du i huset så går du upp. Jaha. Det är lite synd att man kan fråga årtal, för det är lite svårt att få... Det är svårt, men vi kör lite med muterboxen innan vi går upp till sista. För det ser vi på den ljuden, tills vi är... Va? Vad var det? Vad var det? Någon som rullade över golvet. Det var ju tyst. Var det du som var uppe och nyss? Bollarna. Det var ett creep man kom upp och så ser man en boll på golvet. Ja, då var det med. Kan inte du försöka få den dosan som står uppe på golvet och pipa en gång? Jag ser redan på den uppe. Kan du göra det en gång, tror du? Så lyssnar vi här. Ska man ta det som ett tvekande svar? Det krävs så mycket energi för att göra det. Jo, jag ska bli där. Jag fastnar på rumpan i väggen.
rot och satt rot. Så där tycker jag är fascinerande. Ja. Lite på rött. Ja. Oh. Ah. Fick jag med en annan rumpa i bilden. Jag ser för att han testar en spritbox en gång. Kan jag ta med det? Vadå? Kör spritbox inte. Ja, jag testar det. Och nästa vecka har vi litat där uppe. Ja. Jag tänkte kolla vad vi litat där uppe. Mm. Hallå, hallå, hallå. Kolla, direkt. Vi kör om lite spritboxen. Häftig bild. Att det är spindelmätet. Jag har fått namn på den som är nere.